Kattpojken! Ugly! Gecko! Gecko! Kör på! De räddar vår dag hela natten lång. De visar vägen, små hjältar på gång. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Efter långa ska vi många skurkar fånga. Men vad rimmar på fånga? Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Pyjamashjältarna! Gecko, alla krafter, sten! Kung fu! Ja, jag hittade den på ett bord. Den är full av coola historier om kung fu-mästare. Kolla min bok! Den handlar om de starkaste atleterna i världen. Wow! Men det är inte det bästa. Kolla in allt han har vunnit! Troféer, pokaler, medaljer. Hörrni! Kanske jag vinner en medalj någon gång. Jag tror inte att det finns någon för supergeckostyrka. Kom igen, vi går och läser i parken. Om jag bara kunde vinna någonting för att visa att jag verkligen är stark. Jens. Vad har hänt med lyktstolparna? De är helt böjda. Wow, den som gjorde det här är stark. Kanske det, Gecko. Men de får ingen pokal för det. Böja lyktstolpar är fel. Vem har gjort det? Det går till högkvarteret och leta svar. Pyjamashjältarna, vi är på gång! Vi leder dagen hela natten lång! Natt i staden. Och ett modigt gäng med hjältar är redo att möta hemska skurkar och hindra dem från att förstöra din dag. Amanda och Ulfir. Ja! Jens, han blir... Gecko! Ja! Oscar, han blir... Kattpojken! Men vi alla morrhår! Se upp! En stor sten som rullar runt i stan. Jag sa fort era minilatisar. Jag har en sten att komma in i. Nattninjan. Vad håller han på med nu då? Den måste gå sönder. Inget överlever mitt megatrippelslag. Aj, aj, aj! Övar du på nya dansmoves, Nattninjan? Inte ens i närheten. Ni pyjamaspyttar har inte en aning om vad jag har här, eller hur? En stor gammal sten? Inte vilken sten som helst. Mina mini-ninjor har rullat hit den från ett gammalt tempel högt upp på ett berg, tusentals mil bort. Det är alla krafters sten! Alla krafters sten? Jag läste den i min kung fu-bok. Legenden lyder, gömd inuti finns en värdefull medaljong. Som den här? Det är typ en medalj! En medaljong är inte en medalj. Endast den starkaste hjälten kan ta sönder stenen och få den. Och med starkaste hjälte menar jag mig. Starkaste hjälte? Men du är inte ens en hjälte. Vänta bara tills du får se den där medaljen runt min hals. Försök skratta åt det. En medaljong till någon som är superstark, va? Om jag hade den så skulle alla veta att jag var starkast. Gecko, vad pratar du om? Men om jag sönder stenen, då får jag inte nattningen medaljonen utan jag. Jag bär den och blir precis som atleterna i boken. Använd er kung fu-träning, mini-ninjor. Ni måste hugga hårdare. Så här. Haja! Du är inte stark nog, nattningen, men det tror jag att jag är. Gecko, sluta! Men om jag sönder stenen...
stenen och ta medaljongen så slutar nattningen försöka och ha sönder saker. Det kan du dagdrömma om, Mödlemen. Mini-ninjor, rulla stenen! Jobba på! Den måste spricka! Om man fortsätter rulla runt stenen kommer han platta till hela staden. Vi måste stoppa honom. Kom igen! Jag har en sten att spräcka. Ingen får ha sönder stenen, Gecko. Vi måste bara stoppa den. Men medaljongen bevisar att jag är superstark. Jag kan hänga den på väggen. Du är superstark. Så om du träffar stenen kommer den verkligen flyga. Vi provar något annat. Jag springer i cirklar runt nattningen och hans mini-ninjor. Ja, och jag flyger dit Gecko så han kan... Slå sönder stenen. Nej, ta den till högkvarteret. Okej. Vi drar. Superkatt, far! Men ett försök skadar inte. Supergecko-muskler! Oj! Gecko! Han förstörde er plan. Och hans små ödleben repade den inte ens. Så kolla när ninja-mästaren använder all sin styrka. Ninja, slå ta! Lekplatsen! Åh nej! Ugglevingling! Fånga den, Gecko! Bra räddat, Gecko. Tack! Får jag inte bara prova en gång till? Va? Men... Jag ska vara försiktig! Jag vet att jag kan få medaljen. Och särskilt mitt supergecko-trippelslag! Den där ödlan kan inte slå alls. Jaså? Jag ska lyckas nästa gång. Du ska få se. Mini-ninja murbräcka. 1, 2, 3. Va? Jag är faktiskt stark nog. Gecko och sten krossar det. Den är fortfarande hel. Ett försök till. Oh, det här börjar bli lite löjligt. Och du menar att det inte var det när nattninja gjorde sin svingelse från gatlykt och sparksplitt? Jag har hittat den! Du ska få se att jag har sönder den. Även om jag måste krossa den mot den tuffaste byggnaden i staden. Gissa vilken det är... Inte vårt högkvarter! Tänk om det går sönder! Vi kan inte ha pyjamashjältar utan högkvarteret! Du får inte göra så, nattninjan! Jag trodde att du skulle förstå, Ödleben. Du har ju också försökt få sönder stenen. Hoppa! Ryska reptiler! Det här får inte hända! Åh nej! Åh! Den är på väg mot oss nu! Men stå inte bara där och stirra! Flaxande fjädrar, det var nära! Nattninjan är alldeles galen! Och allt är mitt fel! Supergecko-muskler! Förlåt mig, jag borde ha lagt stenen i högkvarteret som ni sa. Men det gjorde jag inte, och stenen träffade er nästan. Det är okej! Vi kom undan och högkvarteret är fixat. Men ni var i fara. Alla är i fara så länge stenen finns här. Det har du nog rätt i. Förbered er på chock och förvåning. Om vi använder den här kommer stenen träffa ännu hårdare. Glöm det. Det är dags att bli en hjälte. Vi har haft nog med problem med den här stenen. Du kan inte stoppa mig, ödlepojken. Medaljongen ska bli min. Gecko, nej! Spring! Stenen ska härifrån! Supergecko-muskler!
Det där var ju ett jättesuperstarkt move. Ja, jag vet inte vad som flög i mig. Plötsligt kände jag mig starkare än någonsin. Det var för att du ville rädda oss från faran, Gecko. Och det tog fram all superstyrka som fanns i dig. Ni har rätt. Ge tillbaka medaljongen. Den är min. Den är absolut inte din, Nattninjan. Men jag tog sönder stenen. Jag kastade den mot ert högkvarter. Du kastade den, men Gecko hade ju sönder den med sin superstyrka. Åh, men det låter helt galet. Hur kan en ödla vara starkare än mig? För att sån styrka kommer från att bry sig om att hjälpa sina vänner. Vad är det för roligt med det? Okej, ni pyjamaspittar kan behålla den. Men jag kommer tillbaka när ni minst anar det. Jag skickar tillbaka er till det gamla bergstemplet för mer träning, mini-ninjor. Du förtjänar verkligen den där medaljongen, Gecko. Tack, men ni kommer långt bort ifrån och det finns en legend om den. Och vem behöver en medaljong? Jag ger den till museet så alla kan titta på den. Coolt! Och det kanske finns ett annat sätt att bevisa din styrka innan vi är klara. Pyjamashjältarna ropar hurra! För mitt i natten så räddar vi dem! Häftigt! Wow! Den som hade sönder stenen måste ha varit superstark. Men vem var det? Det är ett mysterium.